älskar att se liksom saker och ting evolvera och jag vill vara Sverige den som gör det. Vad vill jag med? Är inte det sjukt att man gör en låt till någon som man inte ens känner? Hon sa till mig, jag hatar dig din jävel. Vi är de vackraste idioterna i världen. Kom vad söt du är. Jag var den jag ville vara och jag blev den jag ville bli. Fri, så de kan aldrig ta mitt liv. Och tack gud jag är homo. Sju år blev retad för sitt korta hår. Hennes syster var den enda som hon litade på. Hon sa, visa dig aldrig svag. En dag ska du ge dem vad de tål. Där det mörkret tänder alla ljusen. Kan du se mig, se dig.